Välkommen tillbaka till en på kanalen. Det är måndag och det är en skön start på veckan, för jag har fixat ett nytt lag som går att spela med nu fram tills i helgen. För i helgen, vet du vad som händer då? Det kanske inte vet, men det vet jag. Vi kommer snart till det. Vi har precis nått 45 000 härliga subscribers på den här kanalen. Stort tack för det. Varje år så brukar jag ha en giveaway runt jul, nyår. Så vill ni se någonting liknande i år, så kommentera nedanför när du kan vinna saker. Förra året så var det Xbox One. Det var en äkta fotboll för EM tror jag det var. Sen var det lite PlayStation-koder. Så vill ni ha sånt, kommentera nedanför, för jag vill verkligen ge tillbaka till er. För ni är så sjukt, sjukt grymma. Och det har varit otroligt härligt om vi kunde nå 50 000 följare innan nyår. Innan 30 december, 1 januari. För når vi 50 000 subs innan 2 januari, eftersom jag började 2 januari med YouTube 2015, så har vi nått mitt mål för det här året, och det var 50 000. Vi är sjukt nära och det är sjukt kul. Ni får även inte glömma bort min andra kanal där jag lägger upp lite GTA-kod. Nya Need for Speed kommer jag lägga upp också. Det kommer mycket roliga games där. Så in på den kanalen, finns en länk i beskrivningen. Ni kan trycka upp i det hörnet också, så kommer det dit. Ska ni kommentera på den kanalen, så får ni säga vad ni vill se för spel. Men det vi har i varje fall är att jag har 3,7 miljoner i mitt klubb. Det var för att jag har sålt alla mina spel. Jag tappar jättemycket coins för att vara ganska se med det här. Men eftersom att det är Black Friday på fredag. Black Friday, då blir allting mycket billigare. Det är väldigt, väldigt stort i USA, där folk går helt galna i köpcentrum och sånt, där de rear ut på allting just under fredagen. FIFA har tagit efter, jag tror det är tredje året i år där de kommer göra Black Friday. Och den riktiga Black Friday är nu på fredag, så jag tror till 99% att EA kommer göra någonting på fredag också. Förra året var det lite lightning rounds, lite SBCs och sånt där. Så har ni inte sålt ert lag, så kanske det är lite för sent. Men spelarna kommer sjunka jättemycket på fredag. Alla spelare kommer sjunka, det kommer bli värsta market crashen. För det kommer komma jättemånga pack ute, det kommer komma många SBCs och sådär. Men min transferlista i alla fall har jag ganska många kort som jag har ifall att de är lite SBCs, för det är alltid bra att ha. Sen har jag kvar mina de här korten som jag inte sålt än. Jag kommer ha dem i SBCsen, när de blir boostade så blir de högt ratade. Men jag har ett budgetlag, för jag har ganska många spelare i min klubb. Jag har 814 spelare totalt, och jag har ganska många untradables i min klubb. Jag ska visa er nivå där och sen lågt och högt. Alla de här spelarna är untradables. Jag har använt jättemånga av de här till många olika packs i SBCs, vilket är sjukt bra. Men jag har en del untradables. Det är hela vägen fram till en Ter Stegen och Pjanic. Så jag har byggt ett lag med mina untradables, och sen har jag köpt några spelare. Så tänkte, här får ni se mitt budgetlag som jag kör med tills på fredag. Jag kommer bara köra med det här laget en vecka. Jag kommer inte sälja min Hakuna Morata, så att ni behöver inte oroa er. Men i alla fall mitt budgetlag, det är budget för mig faktiskt, med tanke på hur mycket coins jag har. Ni kan kommentera gärna för vad ni tycker om det här laget. Rata det mellan 1-10, så vet jag vad ni tycker om det. Men jag kör en 4-3-2-1. Jag har inte spelat med den här mycket alls i år. Jag har kört mest 4-1-2-1-2, för den är ganska populär. Men i alla fall i mål, där har vi en Premier League-målvakt som heter så mycket som Kasper Schmeichel. Oj, inte koncept. Så, Kasper Schmeichel. Nej, jag har tydligen bytt bort honom. Det var för Kasper Schmeichel i mål. Jag har tydligen bytt bort honom inom SPC eller sådär. Skitsamma, jag köper honom sen. Vi har kvar resten av alla spelare. Sen är Otamendi. Nicolas Otamendi, som också fått i SBC-pack, så han är också untradable. Sen är han till spelare som kanske inte är så budget för er, men för mig är han. För Erik Bailly har jag fått i en untradable-paket också. Jag har bara spelat en match med det här kortet, just det här. Men jag har använt honom tidigare, han är sjukt, sjukt bra. Och det är mycket Premier League-spelare i den här truppen, för många Premier League-spelare är väldigt OP. Men inte bara Premier League, så jag vill inte oroa er. Men vänsterbacken är Premier League här också, och det är Marcos Alonso. Och det här kortet vill jag jättegärna se att han får en inform. Det var grymt kul att se han får en inform. Kunna få upp en typ 75 shooting och sånt där var sjukt nice. Alonso har gjort det bra IRL, och han är ganska skön på spelet också, om jag ska vara helt ärlig. Men vi kör med högerback i alla fall. Här har vi en till bra spelare som spelar i Tottenham, som heter Serge Aurier. Och han har också fått in en trade-paket. Hans kort är sjukt bra, 84 pace, 78 försvar, 84 fysik, 73 pass, 77 dribbling. Han är jävligt bra. Jag tycker Aurier är grymt bra. Så har ni testat honom, vad tycker de om Aurier? För han är sjukt, sjukt bra. Nu börjar det bli lite intressant. Vi har ganska tråkig backlinje, men ändå bra backlinje. Vi börjar på vänsterkanten. Vi börjar på vänsterkanten. Här har vi en Gündogan, Ilkay Gündogan. Ni såg att han har en tradable, så här får inte slänga in 85 rated Gündogan, som har 71 snabbhet, 74 shooting, 83 pass, 87 dribbling, 4 stjärnor finter, 4 felfot och 71 i fysik. Otroligt bra kort. Han är lite seg, men
Jävlar, det här kortet är sjukt bra. Vi kör min andra center mitt. Här har vi en ganska tråkig spelare, han är ändå 83 rated. Och det är en Santi Cazorla. Och det som är tråkigt med det här kortet är att han har 65 i pace. Han har 5 på fel fot, 4 sköna finter, 76 shooting, 85 pass, 85 dribbling. Men han har blivit så seg i år. Han är liten och teknisk, men han har blivit lite seg. Och han är jävligt obehagligt leende alltså. Kolla på det här leendet alltså. Det sätter skräck i vardagen liksom. Skitsamma, vi har i alla fall 2 bra centimit. Min sista centimit är nog den bästa på mittfältet som jag tycker. Jag har använt honom väldigt, väldigt lite. Men det är Jonathan Veira. Vad fan har det som med? Jonathan Veira. Så i alla fall, jag tycker det här kortet är sjukt, sjukt bra. Det har 82, eller 80 snabbhet, 75 shooting, 81 pass, 4 på fel fot, 3 sköna finter. Jag tycker det här kortet är så nice. För 900 coins så är det kortet sjukt, sjukt bra. Jag tror det är så här du ska lägga till. Veira ska lägga i mitten i alla fall. Vi kör min vänster forward. Här är också untradeable spelare som är eventuellt den bästa i laget, Gerard Deulofeu. Det här kortet är sjukt, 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 sjukt bra. 82 rated, med 93 pace, 70 shooting, 75 pass, 87 dribbling, 4 sköna finter, 4 fel fot. Jävligt bra kort. Jag vet inte riktigt vad han går för. Det kan vi kunna kolla nu. Vi går in och kollar vad Deulofeu går för. För han måste ni köpa om han är väldigt, väldigt billig. Gerard Deulofeu, eller vad fan han heter. Han går bara för 1000 mynt. Det här kortet måste ni testa för det är så sjukt, sjukt bra. Han är så snabb, han är ganska stark. Jag vet inte varför, men han känns ganska stark i varje fall. Men jag har han som min vänster forward, jag måste kolla vad han har i fysik. Han har 61 i fysik, men han är 1,73 så han är inte den kortaste, han är inte den längsta. Jag tycker om honom. Min höger forward är till untradeable. Och det är en Pedro från Chelsea. Där har han 84 rated. Han 82 pace, 77 shooting, 77 pass, 84 dribbling, 5 på fel fot, 4 sköna finter. Samma sak med Pedro och Cazorla, båda två är lite långsamma. Pedro har 82 pace som en höger forward. Det är lite långsamt i mina ögon, men han gör det bra ändå, för jag tycker han har bättre skott än 77. Han kan skjuta med båda fötterna, han kan finta också. Så Pedro Rodriguez Ledesma. Nej, men de säger Pedro, du var för jävligt, jävligt bra. Och den sista spelaren är nog lagets näst bästa spelare. För den bästa är Deulofeu, den näst bästa är den här rackaren. Många kanske redan har gissat vad det är för spelare. Och det är så mycket som en Rodrigo som spelar i Valencia. Vart har vi rackaren? Där har vi han. Rodrigo i Valencia. Men 91 pace, 75 shooting, 70 pass, 4 sköna finter. Han är 1,81 och han är snabb som ett spjut tillsammans med Deulofeu. Och jag vet att jag ska lägga den sådär. Så det här är mitt budgetlag jag kommer köra med nu i en vecka. Gundogan har inte fullt i kemi, han har bara 7 i kemi. Men det är skitsamma för han spelar skitbra ändå. Jag skulle kunna få in en vänsterback som är från City eller Tyskland. Vänta, finns det en, nu håller jag på för mycket här. Finns det en vänsterback som är tysk i Premier League? Det måste vi kolla nu när vi fortsätter. Jag vet väl inte om det gör det. Och så går vi försvar och så går vi till vänsterback. Och så tar vi sådär. Det finns en Löwe, men skitsamma, han vet inte vi har i varje fall. Men så här ser det ut i varje fall. Jag vet att Gündogan inte är jättebillig. Jag vet att Bailly och Aurier kanske inte heller är så jättebilliga. Men den laget är inte alls dyrt. Jag har kollat upp varför vad laget kostar. Och det kostar faktiskt hela 73k. Det är inte så jättebilligt. Men Bailly kostar faktiskt 40k. Det man kan göra då är att ta istället för Bailly, så släcker man in den här spelaren som många känner till. Och det är Chris Smalling. Han är en bra ersättare istället för Bailly. Han har 72 pace, 81 i försvar, 83 i fysik. Om vi jämför statsen så är inte Bailly mycket, mycket, mycket bättre. Han är snabbare än han har bättre försvar och bättre fysik. Men det är inte med hästlängder. Så det är en bra ersättare om man inte har just budget för honom. Sen är Gündogan också lite, lite dyr. Och har man inte råd med Gündogan så kan man slänga ut honom där också. Och sen slänger vi in en till spelare som är jätte, jättebra här också. Som är brasiliansk från från City heter jag. Jag har inte han i min klubb. Men där i varje fall, Fernandinho skulle man kunna ta istället. Han har 73 pace, 73 shooting, 76 pass. Han har allting allround liksom. Och helt plötsligt kostar inte laget 78k, utan det kostar numera 18k. Ni får det här laget för 18k, vilket är helt otroligt. För det spelar otroligt, otroligt, otroligt bra. Och jag känner mig väldigt nöjd med det här. Jag kommer spela många divisionsmatcher nu innan helgen. För jag börjar tycka FIFA är extremt kul igen. Sen kommer jag väl lägga ut lite Hakuna Morata. Det spelar i lite högre divisioner. Det ska bli ännu roligare i den serien. Tycker ni det är kul att bygga lite lag, så lämna då en like. Jag kommer göra flera squads. Jag har ju som sagt hela 3,8 miljoner i min klubb. Jag kommer spendera dem under helgen, tänkte jag. Eventuellt köpa en ikon. Okej.
Innan vi avslutar videon ska jag visa en sak. Jag har tankarna på en ikon hela tiden som jag verkligen vill testa igen. Eller inte igen, jag har bara testat hans kort i draft och grejer. Men så här, om vi går in forward, vi går in på, ja, jag vet inte vad fan det är här. Vi går in på Brasilien. Vi går till ikoner, så ska ni få se exakt vem jag vill ha. Han är ganska dyr. Vi söker här, forward Brasilien. Vem har vi? Vi har 90 Ronaldo. Han vill jag testa. Vad tycker de att göra en squadbuilder framöver med det här kortet? Sen möter jag er tittare med min Ronaldo squad, så kanske ni kan vinna saker utav mig. Det får ni kommentera gärna för. Jag har inte råd med 94 Ronaldo, men 90 Ronaldo kommer jag fan ta mig och köpa. Och nu kommer Ossad bli jävligt klar, för han tjatar på mig att jag ska köpa baby Ronaldo. Jag tänkte faktiskt inte göra så mycket mer än så här och visa er den sjuka squaden. Nu när jag kommer och kommer redigera här, så kommer jag sätta mig och spela några matcher med det här laget. Imorgon kommer det vara för en mycket, mycket roligare vidare. Vi spelar lite mer FIFA. Jag tycker de här videorna också är roliga. Ni kan kommentera vad ni tycker om squadbuilding videos, för de tycker de är roliga att göra liksom. Så får ni veta lite hur jag tänker. Jag spelar kanske inte lika mycket för som de flesta av er gör, men jag spelar FIFA väldigt många år och har en del koll i varje fall på hur man ska bygga ett lag. Skitsamma, hoppas du tyckte det var kul i varje fall. Lämna då en like, jag uppskattar alltid en like och alla kommentarer, för jag läser allting. Och sen får ni även inte glömma bort min andra kanal, och om ni vill ha en liten jul giveaway. Och sen får ni inte glömma bort att prenumerera på kanalen. Var det grymt, grymt kul. Ni får det så jättebra, så syns vi imorgon. Vi syns på onsdag, torsdag och fredag såklart. Ni får det så bra, så hörs vi sen. Hej.